alsan ut genom munnen. Varning. Usch, jag minns ont det här gjorde. Fy fan. Men. Oh, I love bling bling. Ooh. Ooh. Thank you. Oh. Thank you. Kea, är du på bra humör? Jättebra humör. Vad har hänt? Jag har en stol som inte fungerar. Jag har fått den att fungera, nu har jag... Är du elektriker? Nej, men jag kan låtsas. Man kan allt man vill. Nej, grabbar, jag hatar mig just. Habib! Titta på det. En elektriker. Plocka isär alla delar. Men du, var ju allt detta på golvet? Det är skit. Först tänkte jag att man kan laga med lite silvertejp. Men det är lite glapp i den. Mycket glapp i den. Okej, jag kanske har satt den på fel håll. Men jag tänker inte ändra den. Så att vi ska bara komma på att... Man får hålla i knappen. Vicky, man får hålla i knappen.